Lisa undrar varför jag alltid går omkring i min autoexpertenjacka. Det är för att jag är stolt, säger jag. Jag driver min egen bilverkstad och jag gillar verkligen det jag gör. Att få se mina kunders nöjda ansikten när de får tillbaka sin bil hel, i rätt tid och för överenskommet pris är härligt. Och så jobbar alla autoexpertenverkstäder. Det tycker kunderna om och då kommer de tillbaka. Fast det kanske dröjer ett tag, såklart.